Ikväll ska vi filma i den här ladan som vi har varit i förut. Så vi får se vad som händer ikväll, om vi får någonting. För det är första gången vi är här på när det är mörkt. Så följ med på det. Det var svårt att gå här. Oj, titta Mona. Ups, paraskopen. Tackar, tackar. Kan du göra så en gång till? Rolven har någon tand. Har vi någon med oss? Vill ni ge till känna om det är någon här? Också satt lite apparater, en boll och en minipod. På andra sidan där står det en minipod och en boll. Är det någon här bakom? Jag tar fram.
Så. Det var långt där bak. Var det långt där bak? Om det är någon här kan ni vara snäll och ge er till känna. På något sätt. Var du där nu? Kan det vara gulligt att göra så där igen? Blinkar bollen framför dörren här, blinkade. Kan ni göra så där igen? Får jag inte vara här? Konstigt.
backa undan, kan du göra så där en gång till då? Kan du låta på den där igen? Eller blinka på bollen? Det vore snällt. Är du där? Konstigt. Har det hänt något här? Minipodden där bak i piper. Vi tänkte ni behövde sällskap.
Kan du komma och blinka upp mätaren? Blinka på någon bål eller lysa upp bara skåpet. Eller låt på en antenn när vi är här framför huset eller ladan nu. Här är ingen här. Ska vi köra en kommunikation och se om det kommer igång eller ska vi? Jag stänger nu då. Jag kör oss in. Jag inte riktigt vilja vara med oss ikväll. Får ni komma fram och prata?
Vad är det som prasslar så mycket i skogen? Vad heter ni? Kan det inte vara gulligt att gå och röra vid grejerna? Hur många är ni här då? Har ni någon ni vill berätta? Tackar så mycket. Tack så mycket. Hej då. Gud vad det prasslar i skogen här borta. Ja, det prasslar hela tiden. Man undrar ju vad det är. Kom nu gärna och rör på någon av apparaterna. Men det knakar i skogen. Oj, en grop. Väldigt långt. Är ni här bak i? Kan ni blinka på en boll eller röra i en antenn? Det vore snällt. Det har varit ingen mer än lite grann på periskopen och vad heter det, en boll.
Har vi någon med oss? Inte ikväll tydligen. Tack. Tack så mycket. Det hände inte speciellt mycket. Vi fick lite grann på paraskopen och en minipod lät där bak i. Och så en blinkerboll. Men vi får se. Det, så där är det ju. Inte alltid det hände. Men det var ju spännande att vara här på kvällen. Så tack för att ni tittade.